Vi ska fortsätta kolla lite grann på normalfördelning och normalfördelat material. Vi räknar några exempel. Vikten på äggen i ett hönseri antas vara normalfördelad. Medelvikten är 61 gram och standardavvikelsen är 5. Hur många procent av äggen väger mer än 60 gram? Ja, då tänker vi att vi gör som vi gjorde förut. Medelvikten är 61. Vi skriver 61 här i mitten. Standardavvikelsen är 5, alltså blir det 66 där, 71, 86 och 51. Hur många procent av äggen väger mer än 60 gram? Nu får vi problem, därför att nu har vi ju inte någon siffra som är en jämn standardavvikelse här. Och då kommer vi inte kunna använda den här bilden från formelbladet. Utan vi måste göra något annat. Och som tur var har vi ju hjälp av GeoGebra. Så vi går och kollar GeoGebra och ser hur det ser ut. Nu ska vi använda någonting som heter sannolikhetskalkylatorn. Så vi ska gå till den. Så där finns normalfördelningen. Det finns andra också, men vi kommer att använda normalfördelning. Då kan man skriva i sitt medelvärde här. Vi hade ju medelvärde nu som var 60. Då skriver vi 60. Medelvärdet. Vi visste standardavvikelsen 5. Så då har vi våra förutsättningar. Sen vill vi veta hur många procent av äggen väger mer än 60. Då har vi en massa olika här som vi kan välja på, olika intervall. Öppet åt höger betyder mer än, det där betyder mindre än, det där betyder mellan, men det där betyder utanför åt varsitt håll. Så den där vill vi ha nu, att det ska vara mer än. Vi trycker på mer än, då kommer det fram så här nere. Allting som är mer än 55. Ja, vi vill ha mer än 60. Då skriver vi mer än 60. 0,5. Okej, det var ju lite. Ja, det vet vi på ett ungefär att det är det. Hur noga vill man vara här då? Egentligen. Nej, det var inte mer än 60 som vi ska kolla på. Jo, det var det visst. Här ska du ha 61. Jag har ju skrivit fel. 61 ska du ha där. Om vi vill ha mer än 60. Då är det ungefär 58%. Så du har koll på vad man skriver. Ungefär 58% är det som väger mer än 60 gram. Hur många procent av äggen väger mellan 55 och 70 gram? Okej, kollar vi det. Mellan 55 och 70, ja då är det den där som gäller. Vi vill ha mellan 55 och 70. Då har vi ungefär 85%. Eller vi kan ta 84,9. Och ägg som väger mindre än 53 gram klassas som små. Hur många av 20 000 ägg kommer vara för små? Ja, då måste vi kolla mindre än 53 gram. Mindre än 53, då skulle det vara den där och öppet åt vänster. Vi tar mindre än 53. Då är det ungefär 5,5%. Det var inte det som var frågan, hur många av 20 000? Då är det alltså 20 000 gånger 0,055. Och så måste vi räkna ut hur mycket det är. Då måste vi gå tillbaka till det vanliga standardläget. Ute.
ungefär 11 handen. Fickan. Så fort det inte är jämna standardavvikelser, då behöver vi ha något annat hjälpmedel. På en väg med hastighetsbegränsning 70 km i timmen utfördes kontroll av 360 bilar. Medelhastigheten för bilarna var 76 och standardavvikelsen 4. Resultatet är normalfördelat. Okej. 76 var medel, 4 var standardavvikelse. Ja, då går vi in och gör det igen. Ändrar vi den där. Medelvärdet 76. Avvikelse 4. Och så ville vi kolla hur många av bilarna höll en lägre hastighet än 76. Okej. Lägre än 76. Då ska vi ha den där. X. Ja, det är 50%. Det är hälften. Och då är det ju hur många av bilarna, så 50% av 360. Så 0,5 gånger 360 borde ju bli 180 stycken. Hur många av bilarna körde inte för fort? Det vill säga körde lägre än 70. Då ska vi ha lägre än 70. Ungefär 6,7%. ...0,067 gånger 360. Fixar vi inte i huvudet. Ungefär 24. Det var inte många. 24 stycken av 360 körde inte för fort. Vid en fartöverträdelse på över 15 km i timmen höjs bötesbeloppet. Hur många bilister hamnar ovanför den gränsen? Ja, mer än 15 km i timmen för fort. Det är alltså över 85. Så då kollar vi över 85. Då är den över 85. 1,2%. Fyra stycken. Det var ju tur att det inte var fler än så. Och så en sista. Vikten på burkar med fruktkonserver anses vara normalfördelad med standardavvikelsen 40 gram. Hur stor måste medelvikten vara om 97,5% ska väga över 460 kilo. Okej. Ja, men nu har vi lite annorlunda här. Så nu kanske vi måste testa lite grejer. Vi går tillbaka till sannolikhetskalkylatorn. Vad fick vi veta nu? Jo, vi fick veta att medelvärdet, det visste vi inte. Vi visste standardavvikelsen, den var 40. Medelvikten om 97,5% ska väga över 460. Ja, men då var det över, då var den där. Så vi vet att det ska vara över 460. Då får vi faktiskt testa oss fram här nu, lite olika medelvärden. Om medelvärdet är 500. Då är det 84% som ligger över. Det skulle vara 97,5. Om den är 550. Då är det 98,7. Då var det lite för mycket. Då testar vi 540. 97,7.
39. Lite för mycket. 38. Här lite för lite. Vi kan ju faktiskt ta 0,1. 2. 3. Ja, 538,4 va? Om man ska vara jätte exakt. Så här går det att testa sig fram också. 538,4 gram bör medelvikten vara. Om 97,5 ska väga över 460. Så det här är ju ett jättebra hjälpmedel när vi inte är på jämna standardavvikelser.